that. Let's do it. See, man, det är rätt effektivt. Putta på. Var beredd sen när den går upp på land. Jävlar, det ser ut som en stor bäver. Jag är helt kokad. Vad fan är det där? Det är typ 25 meter ifrån den. Ja. Det blir bara svart liksom. Det har motljus eller grejer. Men den kommer upp på land där om vi... Så jävla valt. Man ser bara röv.